Man kan vara 3, 4, 5, 6, man kan vara 10 personer på samma bil. Och så framförallt att det är så otroligt mycket bilkörning. Vi ska köra 200-300 varv på banan idag. Och det är det som är den stora grejen med uthållighet. Enkel bilsport, krutkuppen. Vi har våra mekaniker som fixar att bilen är här. Nu var det ju sådär bra skick på bilen idag. Men de ska fixa hit den och så kör vi. Vad är målet? Hur många varv ska ni hinna med på de här 4 timmarna? Så många som möjligt. Och vad är styrkan med just eran bil då? Ja, men det måste ju vara utseendet, tror jag. Den sticker ut, den är snygg. Det är kul att köra när den är så fin. Vi har över 20 bilar som är med och kör samtidigt på banan, och en del är här för första gången och några har kört massor med bilsport. Och det är just den här dynamiken, att alla ska kunna vara med på ett enkelt sätt. Det är billigt, det är gamla, det ser ni på bilarna, det är inga dyra rallybilar det här. Och du ser vad jämnt det är. Just den här formen, instegsklass, eller kör med familjen eller firman. Vi har ju flera duktiga företagsgäng här idag. Jaha, redo för nästa hit. Hur går det här då? Vi leder just nu tydligen. Vad betyder det i varv och sådär? Vi har flest varv efter 45 minuter. Alltid roligt att köra bil. Vad är målet här för dagen då? Vinna självklart. Men det är 3 timmar kvar. Mycket kan hända. Vad är det svåraste med att köra såna här bilar? Men det är på något sätt att det är mycket som händer runt omkring en samtidigt som man ska hålla koll på. Folk som passerar till höger och vänster om man kör långsamt. Det händer ju aldrig ute i trafiken att folk kör om på högersidan. Eller brukar inte hända i alla fall. Men det händer ju här. Här har de satt in en sportratt för att det ska kännas lite, en mockaratt. Sen har de plockat bort lite högtalare och sånt där. Här. Vi öppnar. Har man tagit bort baksätet, för det behövs ju naturligtvis inga baksäten i den här körningen. Utan det är så enkelt man gör. Man har vanliga, enkla sommardäck. Inga rallydäck, inga sådana här tävlingsdäck av något slag. Man ser till att man har stänkskydd. Här bak har de satt för, men vi behåller bromsljusen. Så bromsljus är ju bra, för att då ser ju bilen bakom att man kan bromsa. Annars är det en helt vanlig Volvo 940. Det är väldigt sällan att det trimmas eller någonting sånt där, utan man behåller det vanliga. Här har vi en liten grej på taket som är lite spännande. Det kallas för luftintaget, skopet, som gör att föraren får in mer luft. Och de har ju då svetsat fast takluckan och så vidare. Ja, det här, Team Tangra heter de här gänget. Otroligt mycket bilkörning. Det är alltså, de här ska ju köra i 4 timmar. Det, om jag jämför med det som kanske är det mest vanliga folkrace, de kör ju 3 varv och kanske i bästa fall i någon final 5 varv. De här kommer köra 250-300 varv idag. Bilkörning för pengen. Det är det som är grejen i långlopp och krutkuppen, som det här kallas idag.